Jag heter Victoria. Jag är 25 år och bor i Stockholm. Min mamma kommer från Polen. Det var inga fria val. Och folket hade det svårt. Min pappa är ifrån Bolivia. Där bestämde militären. Och det var fattigt. Min röst är viktig. Din röst är viktig. Vårt val avgör framtiden. Tågen vill jag att det ska komma i tid, för det strular ju jättemycket. Ingen mer. Och så vill jag att bussarna går i tid också. Stoppa krig och mobbing. Det är viktigt att komma överens och anstränga sig att förstå varandra mer. Jag skulle vilja att man har mer bättre jobb och man kan mer söka jobb bättre utan att vänta flera veckor eller vänta flera månader på att få jobbet. Så det är det jag vill också. Och sen vill jag också att SL-korten ska vara billigare istället för att vara dyrare. Det är ganska mycket, men man vill förbättra samhället. Det där är ju väldigt mycket som händer nu, både i Sverige men också hela världen. Så om man ska ändra någonting så skulle det skulle finnas mer fred än vad det finns just nu. I Sverige väljer folket vilka som ska styra landet. Vart fjärde år väljer vi vilka som ska styra i riksdagen, landstingen och kommunerna. Politikerna i riksdagen beslutar om sånt som handlar om hela landet. Politikerna i landstingen och kommunerna styr där vi bor. Så går det till att rösta. När det är val i Sverige får alla som har fyllt 18 år rösta. Alla röster är värda lika mycket. Alla som har rätt att rösta får ett brev innan valet. Det är ditt röstkort. På röstkortet står adressen till den lokal där du ska rösta. Ta med röstkortet när du går för att rösta. Ta också med legitimation. Det kan vara pass, körkort eller ID-kort. Om du inte har legitimation måste någon följa med dig och säga vem du är. Den personen ska ha legitimation. Om man vill förändra någonting så ska man läsa partierna vad de tycker. Och om de tycker samma sak som det som röstar, så ska man rösta på det partiet för att få vad det man vill genom att rösta. Ibland när man snackar politik med vänner, de brukar inte snacka om vad de röstar på. Man snackar tillsammans. Och man ska alltid ha kvar i huvudet det bästa de har sagt och äta upp det. Men du tycker, lyssna, äta upp det. Jag menar man ska ha kvar det så här. Så
du ska ta det bästa från de tipserna, men det dåliga håller du borta ifrån. Det du inte tycker är bra, du ska hålla borta. Men då du tycker det är bra, du ska hålla kvar och gå med de tipserna i vägen, på vägen. Och ha kvar det, men du ska i alla fall rösta på det du tycker är bäst. Att utgå från ditt hjärta istället för någon annans. Mm. Du ska rösta för att göra något, förändra Sverige. Vad du vill att, om skolan ska bli bättre eller om vägarna ska bli bättre och så. Och man ska rösta på någon som man har en relation till. Så man kan liksom, ja, den partiet har de frågorna. Ja, men jag tycker samma sak som de har, liksom. Ja, men rösta på det partiet. I lokalen där du ska rösta finns ett bord med alla partiers valsedlar. Där ska du hämta valsedlar för det parti du vill rösta på. Det finns valsedlar i 3 olika färger. De gula används för val till riksdagen. De vita används för val till kommunen. De blåa används för val till landstinget. Om du inte vill att någon ska få veta vad du röstar på, kan du ta med dig alla partiers valsedlar. Du ska också ta kuvert. Ofta står någon och delar ut kuvert. I lokalen finns det gröna skärmar. Ta med dig valsedlar och kuvert bakom en skärm för att göra i ordning din röst. Om du behöver hjälp bakom skärmen kan du säga till någon av dem som jobbar i vallokalen. Om du vill kan du rösta på en särskild politiker. Då sätter du ett kryss framför den politikerns namn. Lägg valsedeln från det parti som du vill rösta på i ett kuvert. Du ska lägga en valsedel i varje kuvert. I lokalen jobbar personer med att ta emot rösterna. När du lämnar kuverten till dem ska du visa legitimation. De som tar emot kuverten prickar av ditt namn på en lista. Sen läggs dina kuvert i en låda. När valet är klart öppnas lådan och rösterna räknas. Om jag hade ett parti som skulle heta LVS, livets säkerhet. Och vårt motto är vi tar inte det här, vi stämmer själva, vi tar vad folket vill, vi tar det bästa av folket, vi vill ha det här billiga, vi vill ha ett bättre jobb, vi tar det bästa som funkar för folket, och det är vårt motto är. Det som är viktigt är väl vad man själv tycker och tänker, och tänker på vad folket behöver och få hjälp. Man kan få sin vilja igenom. Jag tycker det är viktigt att rösta, för att då visar man vad man själv tycker och kan få ett beslut vad man kan rösta på. Och om det visar sig att det partiet tycker som sagt om du, så lyfter man fram saker som du själv tycker och gör det bättre. Och att du inte ska skämmas för en röst, utan att du ska vara stolt över det. Istället för att skämmas. Det ska man
inte göra. Om jag hade ett parti skulle jag heta Rockpartiet. Vi skulle få mycket inom musik. Mycket frågor inom musik och göra så att folk får mer fritid. Komma ut och göra saker. Ja. Många påverkas av politiker. Min syster Linda är så snygg. Hon jobbar för att alla ska få rätt stöd. Min bror Peter är polis. Han jobbar för att alla ska följa lagen. Vad vill du förändra och förbättra? Min kusin Alvaro vill bli Bolivias nästa president. Vi väljer vilka som ska styra vårt land. Min röst är viktig. Din röst är viktig. Vårt val bestämmer framtiden.